Hej och välkomna tillbaka till Heavy Metal Hiking. Jag fick ganska nyligen en förfrågan om man kunde titta lite på yxor också. Det var en ganska god idé tycker jag, för det har jag funderat lite på. Så jag tog tjuren vid horden och gjorde det direkt helt enkelt. Lite praktiskt eftersom jag håller på och testar en annan kniv så jag gärna vill testa lite mer innan jag ger mig på den så att säga. Men så en yxa blir det då och börjar lite smått med Gränsfors vildmarksyxa. Vildmarksyxan är som synes en ganska liten yxa. Den är väl ungefär strax över 35 cm lång och vikten ligger runt 0,6 kilo. Ganska lätt yxhuvud på den, men ganska behändig och funkar ju därför bra att ha med sig som en liten yxa när man, i kampen så att säga, om man inte vill släpa med något större. Gränsfors bruk är ju en av de 3 kvarvarande klassiska svenska yxtillverkarna. De andra 2 är Wetterlings som ju ägs av Gränsfors och Hults bruk i Östergötland. Yxan levereras med en någorlunda trevlig lädermask. Och om man tittar lite närmare på yxan kan man se här det är instansat initialer ES som är tillverkaren av just yxhuvudets initialer, som i det här fallet är Erik Sjöström. Och vad de här initialerna betyder, det kan man läsa i den medföljande lilla yxboken. En trevlig men kanske umbärlig liten bok man får med när man köper Gränsfors bruks yxor. Vad man ska tänka på är ju att man inte sätter in lanyard eller något i hålet där. Det här är ju bara för att ha kanske en liten flärp för upphängning. Har man lanyard på den här så blir det ju, om man skulle tappa den, en katapult som går rakt in i kroppen, eller en pendel. Med fördel sätter man på ett överslagsskydd här, men det har jag inte gjort uppenbarligen. Stålet i Gränsforsyxorna är ett svenskt Ovako-stål. Hålstål. Stenhårt. Faran när man använder såna här små yxor är ju att om man missar målet så går ju yxan gärna mot kroppen. Till skillnad mot en stor yxa som kanske går ner mer i materialet eller i marken. Därför är det ju alltid bra att stå på knä när man jobbar med en liten yxa. Men det går ju inte vid den här uppenbarligen. Så här får man istället försöka ha kroppen ur vägen.
kvistig bit där. När man jobbar med så här små kvistiga, frusna, hårda, svårkluvna bitar där det är lite läskigt att jobba med yxa tycker jag. Då föredrar jag nog nästan att jobba med en kniv. Även om yxan naturligtvis har sina fördelar när det kommer till klyvningen. Men lite läskigt. Kör man lite snällare trä funkar ju dock fint. Vi provar och ge oss på lite feathers också. Inte jättelätt men det funkar väl hyfsat. Det är lite svårkontrollerat så det blir lätt att man hugger ner lite så här istället. Men visst, det blir ju feathers. Skulle vi kanske inte satsa pengar på att man skulle kunna tända de här med ett tändstål, men som tändhjälp funkar det i alla fall. Vad man ska tänka på när det kommer till yxor är att ju mindre en yxa är, ju farligare är den egentligen. Med en lång yxa får du så att säga avstånd och gör att den går ner i backen istället. Med en kort yxa, om du missar, svingar du in i kroppen lätt. Det är bra även att tänka på om man vill ha en yxa till barn, att man inte går ner till de här jättesmå yxorna. Tycker inte jag i alla fall. Utan håller lite size på dem också. När det kommer till matbiten är det ett oprövat kort för mig, för att erkänna, men det borde funka kanske. Jag brukar ju klaga på att knivarna kliver som en yxa ibland, men här har den väl faktiskt en ursäkt för att göra det. Men absolut, det här funkar. Helt okej. Faktiskt. När det kommer till lök blir det dock lite väl grovhugget. Så här kan det vara bra att ha med sig en fällkniv. Kan ju även komma till hands när man gör feather sticks. Om man nu har en yxa och inte någon annan kniv med sig.
Eldstålsmässigt finns det ju inga direkt vassa kanter på den förutom äggen som funkar, och stålet är väl även lite mjukt, så här får vi köra tändare. Rent ergonomiskt är det ju som sagt en liten yxa. Min största invändning mot det är väl kanske att handtaget känns lite för tunt på den. Framförallt om man kör utan handskar. Funkar ju bra med den här knoppen här. Hålla när man hugger med den dock, men lite tunt. Men ja, annars ganska trevlig. Ja, det skymmer snabbt här, men allt som allt så tycker jag nog att Gränsfors vildmarksyxa är en trevlig liten yxa att ha med sig. Den klarar inga jättetuffa arbeten, och som sagt, det här är nog nästan den minsta yxan jag känner mig i alla fall lite bekväm att arbeta med. Och även här tycker jag att den är lite för liten. Men absolut okej. Det är ju något av en premiumyxa, så den drar iväg lite pris. Och vill man då ha något större så är det inte jättemycket skillnad på att gå upp lite i större yxor. Så ja, det är väl ett val, men det här är ju en lätt behändig yxa att ha med sig, absolut. Trevlig. Ja, det mörknar ju snabbt här ute i skogen, så jag kanske får tacka för mig. Får vi se om jag får någon mat någon gång. Men allt i allt en trevlig liten yxa. Jag personligen föredrar en lite större yxa, och jag vill nog gärna ha med mig en kniv också. En lite rejälare kniv, men absolut en trevlig liten campingyxa, tycker jag. Rekommenderas ändå. Men, då säger jag tack för mig och hoppas att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej då!